Skådespelerskan Lia Boysen, som fick sitt genombrott i filmen och tv-serien Det nya landet år 2000 är i år en av deltagarna i SVTs Stjärnorna på slottet. I programmet berättar hon om tiden efter sin skilsmässa då hon blev överenergisk och sov väldigt lite. Efter att hon på uppmaning av sin mamma besökte en läkare fick Lia Boysen veta att hon drabbats av en dödlig sjukdom, nämligen giftstruma. Men trots den allvarliga diagnosen ville skådespelerskan inte ta någon medicin. Jag sa att jag inte ville ha några piller och då sa de att jag inte skulle överleva, berättar Boysen vidare. Först när hennes öga tog skada och svullnade upp så att det såg ut som att det skjutit ut från huvudet insåg hon att hon var tvungen att genomgå behandling. Hon valde då att operera ögat, ett beslut som var helt rätt, berättar hon i programmet.